Nu ska fortsätta läsa ur Lars Rudbecks Atlantiken, eller Altland. Det är sidan 11. Bores söner dräpte Yme, jätte, och så mycket blod flöt ut ur hans sår när han föll att Rymtussa släkten däruti drunknade. Undantagandes en som kom undan med sin hustru och barn. Den jättarna kallar Bergelmer. Han for med sin hustru i en båt och av honom är och komne Rymtussa ätter. Ovidius ut i sin första bok Metamorfos V318 nämner Noak genom Deukalionis namn och säger honom alena med sin hustru blivit behållen. När Deukalion med sin lilla båt ut i vilken han fördes med sin hustru stadnade, nämligen upp på det höga berget Parnasso. För till vattnet hade eljest allt det andra övertäckt. Tillbeder han de brokiga konsters gudinnor Musas som det berget innehade. Denna floden, säger Ovidius, hava drängt hela världen, vilken somliga hava ment allenast gått över några riken. Och nu var ingen åtskillnad mellan havet och jorden, allt var hav och havet utan stränder. Josefus Flavius, C4F8, Antiquitatum, förmäler av de kalders och av andras skrifter om samma flod, men ut i deras namn som är och överblevne. Denna syndafloden och arken komma alla barbariska historiers skribenter ihåg, och ibland dessa Berosus Kaldeus, vilken sålunda här omskriver. Det säges en del av detta skeppet hava varit kvar ute i Armenien vid det Korydarsberg och föra några med sig Dädan bäcket som det avskrapa, vilket det brukar till läkedom emot förgift. Detta kommer och Hieronymus Egyptius ihåg, som beskriver de feniciers gamla handlingar. Mnaseas och andra flera. Därtill med förtäller och Nikolaus Damaskenus ut i den 96:e boken om samma händelse med dessa ord. Ut i Armenien vid det Miniers land är ett stort berg benämnt Baris, upp på vilket det säga många hava flytt undan floden och en hava blivit kvar upp på högsta kullen tid för ut i en båt vars överlevor hava varat en lång tid. Denna synes varit densamma om vilken Moses, det judars lagförare, haver skrivit. Av dessa så och andra ser man klarligen att det komma överens om en stor flod som haver fördrängt världen och en man med några allenast undankommen. Och den Guds ord kallar Noak, det kalder Kisutrum Greki du Kalionem
Lucianus Deucalionem Scytam, andra Ogiem, våra götiskus sagor Bergelmer, vilket oss påminner vad man bör iakttaga ut i åtskilliga historiers läsande, nämligen att fast det inte alltid komma överens ut i personers namn och andra omständigheter visa det likväl av det förnämsta huvudstycket det innehålla saken vara enahanda till dess sanning och visshet. Nu stannar jag här. Så.